Jo, jag ville bara poängtera att den här skumtryckaren eller skumsprutan som jag la in på YouTube idag, den man kanske tror att det bara är bilschampo man lägger i den, och du kan nog ha, nu har jag lagt i diskmedel och vatten i den. Och när jag testade den så kom det rätt mycket skum, så ni ska få se, jag ska tvätta lite rutor där, så ni ska få titta hur det ser ut. Vänder på. Så. Här är den. Så, ja, och då kör vi. Ja, och detta var ju med vanlig diskmedel. Så man kan ju tvätta bilen med diskmedel också. Men visst, bilschampo bättre om det är till bilar. Ja, det var det. Skummigt blir det och tjockt blir det också. Så nu ska jag tvätta rutor. Ha det. Och prenumerera på min kanal. Och tryck på ringklockan och tummen upp. Ni är bäst.